kör vi så här att kameran rullar. Mm. Olle Ljungström är på och tanken är att vi ska få kanske ett litet självporträtt av hur du känner dig just nu kanske. Jag har lite musik och ser lite. Ja, det är det. Eller är det lättare att köra från skivan? Det kan vi göra. Jag får tre. Vad tänker du när du ritar här? Att det ska bli för något? Tänker mig hur jag blivit bemött av förbaskade jävla Wallenberggruppen på S-banken. Och hur mycket jag hatar den här stan. Och vad den gör för oss arbetare. Nej, jag vet. Det blev känslan i. Jag tänker mig att jag ligger naken. Jag kände att jag skulle vilja göra det. Nu, inför intervjun? Nej. Vad hemskt. Men skulle det vara ett koncept att gå naken in i en studio? Det blir ju bra webbradio på det sättet, väl? Kanske. Vad är det här för någonting? Här är någon pinne som sticker ut ur huvudet. En florett. Oj, som sitter nästan i ögat. Mm, här i håret. Det är en reptilhjärna. Ser man dig framifrån eller bakifrån? Nej, jag ligger i en tallrik med pölsa faktiskt. Som jag ligger i. Tillägga ska göra att du fick inte äta innan du kom hit, så att det kan vara därför maten stökar lite i. Ja, jag är inte så mycket för att äta. Jag tycker det är småborgerligt. Fast jag tror inte